Vi har idag söndagen den 11 januari 1970. Och jag är på besök i Othem hos familjen Wiber. Knut Wiber och jag själv, vi har varit bekanta och känt varandra länge. Och med här i hemmet har vi också farfar, som man säger. Det är gamla hedersmannen Carl Johan Wiber, 86-åring. Och han är villig att läsa en sak här, man kanske kan kalla det för en ramsa, jag har sägas, som lär vara ganska originell. Och vi ska väl få höra vad han har att komma här. Varsågod, Carl Johan. Ja, det är jag stod tala om Abeje. Och jag börjar med dig. Ifrån början på A, det andas bagge, suckade jag upp detta föjde. Galne hundar in i Jakobs kammaren, Laurentins majens nasar, Olsens tettens kvänni, rinna salt kjere, onda valer saxi, ynglar soi, ålbodden ängsles, öle. Så var det slut med dig. Det var inte dåligt. Ja, ramsan, den tackar jag för. Den var både intressant och rolig. Men jag är helt övertygad om att när man har hunnit till sina 86 år och snart 87, så har man ju både sett och hört en hel del. Och jag kan mycket väl tänka mig att jag säger gamla farbror har en hel del spasjasar och äventyr från yngre år. Kan vi inte ha någon liten spasjasar-historia från yngre år, upplevelse? Ja, vad ska jag tala om när jag tjente? Det duger bra. Vi är Lillhammars i Kräklingbo. Och då hade vi tema stort förut. Och då säg bong till mig att ja, du får ta det här stort och gå i skogen. Äta lite grejnar. Och det gärde jag ju förstås. Och när vi kom in i skogen så gick en stöp på var sida med tre. Och det hade jag arbete. Det var ingen stöp som vi gav tillbaks. Och de skulle in på var sida om tre, och det hjälpte inte. När vi hörde var så måste jag utgå in. Och så lade han på den sida, så jag fick det klokt igen. Det hade varit mycket arbete med det, men det gick i alla fall. Ja, så är det till för ibland. Ja, så blir det till för tiden. Ja, jag har sagt så här att det var något lite äventyr från skolan också som har förekommit någon gång och lät mig förhålla det också. Ja, det var så det här farmen, han var ju fiskare och han låg upp på Alstensholm och fiskade. Och så kom han i land om lördags eftermiddagar, ibland om förmiddagar. Och skolläraren, han hade betat och skulle vidda fisk av gubben, för han skulle ha kalas på söndagen. Och det kom till blåse, så gubben han kom in till land. Och då säg mor till mig att jag duffar in och säg till skolläraren att pappa han kommer in till land. För det blåsa så mycket så han kan inte gissa av. Ja, det fick gå det. Men när jag hade sett det, där fick jag en snöjtning så jag höll på att fara av bänken. Och så, sen när jag där ramlade kul på den sidan, då hade den andra näven klar, så drog han upp mig igen. Och det höll han på så några gånger fram och tillbaks. Så jag fick några slängar. Men sen den tiden då blev jag arg på skolläraren där, för då tyckte jag att det var för galet att jag skulle ha strök. För det är farsgubben inte kom i land. Ja, det kan man tycka. Men, så det fick gå ändå. Men strök, det fick man ju alla dagar förresten, så det var bra med det. Och när man såg efter så hopp man ner till finstran när skolläraren låg till dörr och gick in. Så det. Sen fick man sitta dagen efter igen. Så man var nog lite obeskedlig ibland. Men att jag ska ha strök för det, tänkte gubben kom i land med fisk, det tyckte jag att det var lite halvgaligt. Det får man nog med om. Men där hoppade ut gammal finsta, det är väl det fuffen som söker gärna till alltid då. Ja, det fanns det barnungar som fick sitta halv nätta år så föräldrar fick upp och
får jag veta vad det är vägen han har glömt bort och ytne. Så det var ju klokt att man får ut eller som för sitta. Det är det man kunde komma sig. Jo, det var ju roligt det. Jo, ser man. Ja, Vibe, jag har det här nu i efterskott till med en sak. Vi har haft tillfälle att se tomten. Det där skulle vara roligt att höra, det där lilla upplevelsen. När och var och vilket tillfälle var det som ni träffas? Tomten? Ja. Jo. Eller tomtar, jag vet inte vilket. Jo, det var två. Det var så det att när gick i skolan, där hämtade en posten. De grannar som var där i närheten och så, där tog hon hem det till dem. Och däremot så hade fått ett brev. Och det skulle ner till Strömlunds. Det låg, ja det var en liten fjärnsväg därifrån. Mitt hem. Och då stod jag ner med det där brevet på morgonen. Fick jag order av mor att jag fick ta och stick ner med det brevet. Förrän jag skulle gå i skolan. Och jag stack iväg, vet jag, det var ännu lite mörkt då, för ja, som nu så är det mörka dagar och blir fort mörkt och ljust. Och när jag gick till på skogen, rände jag var ner med brev och kom tillbaks. Då var det två stycken, ja, jag kallade dem för tomta, för de var så små, de var väl meter hög så där. De hopte av en stete som de hade förr i tiden. Som det var en gammal tant som bodde nere i skogen, som de kallade för Brobyksmor. Han hade stete som han klädde över som pinnar som de... Jag vet hur det ser ut. Som de hade lekt på en tun. Ja, jag känner till dem. Och då rann det där tomta över. Det där stete och så tvärs över vägen. Och så in i skogen. Så jag fick det för mig att det var tomta. De sa ingenting men de stack över vägen. Var det första och sista sammanträffandet med tomtar? Det var första sammanträffandet med dem och jag har aldrig träffat några tomtar sen heller. Nej. Om de ännu lever eller vad de gör, det vet jag inte, men... Tomtar var det? Men tomtar var det i alla fall, för de var rådstickmyxor hade på sig, så var de små. Jaså. Jo. Ja, men det var roligt att höra någon som har verkligen sett en riktig tomtar eller tomtar. Det har jag inte gjort och få kanske aldrig heller. Ja, de påstår att jag såg vildsöjna, men det kan nog aldrig gås ifrån det, utan jag har sett dem och de stickte över vägen så fint. Så.